som är medveten som är nej. O som är orka och P som är slut fick vi lära oss när vi började jobba. U som är kvinna, R som är ratt, S som är supa och T som är trött fick vi lära oss för att orka jobba. Utan och V som är vett, X som är tippa, Y som är fy fick vi lära oss senare i livet. Z som är saga, O som är ålder, E som är äldre och E som är slut.